Jag sitter här nu med Dr. Percy Barnevik strax efter att vi har haft en föreläsning kring Percys nya bok Ledarskap 200 råd. Och här inne i konserthuset i Göteborg så har vi suttit 700-800 studenter som har fått lyssna till dig, Percy. Berätta, varför är du här idag? Ja, jag har ju varit på studentorterna nu, inklusive Göteborg, för att sprida mitt budskap och mina erfarenheter av ledarskap. Och det är viktigt för unga människor att ta till sig från början. Jag gjorde mycket tabbar när jag började för 50 år sedan. Hade jag haft den här boken när jag började hade jag gjort mycket mindre misstag. Så jag är väldigt glad över det stora intresset, både bland studenter, bland företag och inom den offentliga sektorn. Där jag har talat med lärare och sjukhus och alla möjliga kommuner och landsting och så vidare. Att intresset för ledarskap är så stort. För det är väldigt viktigt med bra ledarskap. Det lyfter ju hela Sverige. Vad tror du kommer hända med de studenterna när de har läst den här boken? Hur förändrar det deras liv? Då gör de ett hopp i sin karriär. Jag sa ju till dem det. Ja, precis. Om de inte lyckas med att göra ett hopp i karriären, då får de klaga till mig. För det garanterar jag med den här boken. Om de läser alla råden och följer alla råden slaviskt, då blir det också full fart i karriären. Det låter ju väldigt bra det. Sen pratade vi idag också under föreläsningen lite kort om ditt kanske största projekt i livet, Hand in Hand. Kan du berätta lite kort om vad ni gör och vad det går ut på? Ja, vi har ju då, jag började för 14 år sedan och bygga upp detta. Det gäller ju att lyfta extremt fattiga familjer ur sitt elände. Få in barnen i skolor, lära dem datorer, hälsa, miljöfrågor och liknande. Och vi har nu startat 1,1 miljoner företag. Har fått 1 miljon entreprenörer, kvinnor som tidigare var illiterata, undernärda och nedtryckta av sina män och svärmödrar. Och det är ju fantastiskt att se vad som går att uträtta med ganska lite pengar. Och när de här familjerna kommer upp från $1 till $4-5 om dagen, då är de öppna för det här med hälsa, barnen, utbildning och liknande. Är du fattig och hungrig, då bryr du dig bara om maten. Med de orden så tackar vi så hemskt mycket för att du kom hit, Percy, och hoppas att vi får se det här snart igen någon gång. Tack så hemskt mycket.